Varmt välkomna till Grönvall och Wikström. Programmet där vi träffar en entreprenör och demonerar en produkt i super slow motion. Står här och väntar på Simpa. Sveriges största tidsoptimist. Nu är han 15 minuter sen. Det är fan han som kommer här. Vad är det här? Jag var i Arlanda, hämta bilen. Det här är vår bilen. Det här är vår tonicflaska. Hur fan vad roligt. Som ett skott. Motorlampan lyser, men ja, det är ju bara lite service och sånt som ska göras. Du hade inte kunnat rekonda den här innan du hämtade upp mig. Nej, det är någonting som luktar här inne, jag vet inte vad det är. Men... ja. Olja kanske. Då bränner vi till Krista Bageri. Ja, det gör vi. Håll Krista Bageri, hej hej! Jag håller i mig. Ja. Lilla Knivsta. Här var det i alla fall, när jag var liten så var det här ett riktigt jävla alkishak. Mm, det var det. Jag jobbade på brandkåren förut. Jag har varit där långt många fler gånger på larm än själv. Men nu kan det tilläggas att nu är du bra sushi där. Det stämmer. Ja, men det är kul, för jag flyttade ju härifrån just för att det inte fanns ett systembolag. Sen kom det ju ganska strax efter att jag hade flyttat, så då fick jag flytta tillbaka. Men nu är det här i Krista i alla fall. Ja, men, och vi ska ju till konditoriet här uppe. Ja. Ja, men alltså, det har ju funnits här hur länge. Jag vet inte, alltså, Vi gör så här. Ta en närbild på den här skylten här framme så kan vi se hur gammal den är. Ja, vad tippar vi på då? 20 år. Går vi in då? Ja, det gör vi. Ja. Hälsa på Jenny och Karin. Ska vi se vart de är? Här kanske. Vi plingar. Ja, vi gör det. Precis. Se, hallå! Ja, men hallå! Hallå! Systrarna! Hallå! Ja, vi kramas. Vi har ju träffats förut. Ja. Hit har man ju gått som man var. Jag vet inte hur gammal jag är. Du var lite äldre än jag. Ja, men man har ju varit här. Vi har ju haft det här ett tag. Mm. Så du menar att vi är så gamla? Ja, jag förstår att det framstår så att jag säger det. Men ja, indirekt så precis, säger jag det. Precis, så har vi haft det i 18 år, så det kanske är en sån. Ja, det är ju mer än du har varit född. Alltså, ja, du är ju 15. Ja, exakt. Ja. Men det startade för 18 år sedan. Ja. Det är helt sjukt. Häftigt. Ja, men det har hänt lite grejer här sedan ni startade, eller hur? Ja, ja. För att det först var en videobutik här. Ja, precis. I den här delen. Så den där är ju ny, så vi har ju fått mycket större servering. Och det händer ju så mycket i Knivsta. Ja, och sen så bakar vi ju mer nu än vad vi gjorde när vi startade. Det var ju ganska litet. När vi tog över det här så var det ju typiskt stort sett konkurs nästan. Aha. Så att vi fick ju liksom börja om från scratch, kan man säga. Mm. Var det ett brinnande intresse? Bakar ni mycket hemma och kände så här, konditori, det ska vi ha. Det är ganska roligt att baka, men jag gick ju mer restauranglinjen när jag var i gymnasiet. Ja. Jag gick ju konditor och bagade. Så att, vad heter det? Jag sökte jobb här innan vi tog över här. Ja. När det då nästan var typ i konkurs. Mm. Och sen så blev det ju bra, för jag ville inte jobba här. Så att, och sen bara någon vecka efter så var det till salen. Ja. Och Jenny har ju alltid skojat om som vi var små att vi ska starta eget ihop när vi blir stora. Så blev det så. Hur kommer det sig att du sa när ni var små när ni alltid tänkte att ni ska starta eget? Varför tror ni att det var så? Jag vet inte. Vi höll ju alltid på att skoja om det. Vi var jäkligt osams. Vi var alltså... små, så jag vet inte. Ja, nu bråkar vi. Men nu är ni alltid sams på jobbet. Ja, oftast i alla fall. Vill ni komma in eller? Ja, men gärna. Men då måste ni typ ha skyddskläder. Ja, så jag måste springa. Om ni väntar här så ska jag hämta. Sen typ dojerna. Och jag vet inte hur strömsen är. Det här blir bra, okej. Toppen. Du får lite halka. Nu är det inte så mycket produktion här då, eftersom vi har slutat. Ja, just det. Här har jag nog aldrig. Vad är det för skillnad på ett konditori och ett bageri? Alltså, vi har ju både och. Ja. Så det är, men bageri, då bakar du ju bröd, limpor och sådana saker. Konditori, då är det ju bitar, tårtor. Ja, okej, så det är lite mer efterrätt och... Ja, precis. Ja. Mm. Hur lång tid tog det innan ni blev, vad ska man säga, ni kunde lämna jobbet och att det fortfarande funkar bra med alla anställda och så? Det är väl därför man är egen företagare, att man inte kan släppa det riktigt. Men det är ju skönt att vi är två, för att jag menar, om Jenny är här så är jag lugn. Och vice versa, hoppas jag. Men liksom, när båda är borta, då är det lite jobbigt. Men vi brukar ju försöka vara borta ett par veckor. Under sommaren, båda två. Ja, men här kom med stället, va?
bästa. Nej, det var en kompis till mig som jobbade här som bara, ni får låna den här en sväng. Fan, vad fan. Ja, ser du? Carolas ljus. Ja, nu får du reda på våra hemligheter. Ja, precis. Ja, det var mysigt att stå här i julmorgon och baka. Ja. Pepparkakor och lussekatter. Ja, hur tidigt går du upp på morgonen? Alltså, vi börjar ju 4 eller så börjar vi 5. Herregud. Så går du och lägger dig. Ja, det stämmer. Alltså, det är ju inte värt att lägga sig för mig. Om precis. Yep. Får vi röra oss vidare här? Ja, hur går det liksom till? Vart börjar man? Vart görs degen? Här är vårt jäst. Ja, men då kanske vi ska börja här borta. Ja. Nu är det ju säkert... Känner att vi får ta täten här. Här har vi våra gamla maskiner och den där är ju så gammal så att den... Oj! Den där är typ som en gammal bilmotor. Så det är lite bökigt när man ska reparera den. Då måste man ha tagit någon som kan laga en gammal Volvo eller något. Ja. Så illa är det. Men så här kör vi degarna, så när vi kommer på morgonen så kör vi igång degarna här. Och sen så har vi ju ett jäskåp här borta som vi jäser brödet i. Sen gräddar vi ju såna här stickvagnar. Ja, okej. Nu har vi gjort lite maränger här. Mm-hmm. Och lite marängbottnar. Men... Är det till någon specialbeställning eller är det så att ni gör... Ja. Är det mycket sånt? Ja, det är ju, vi har ju lite dop och lite såna här baby showers och lite sånt. Ja. Och då är det ju lite... Alltså, vi gör ju lite såna här specialtårtor. Vad är det bästa med att vara egna företagare? Att man får välja själv. Ja, att man får bestämma vad jag vill göra. Ja. Och sen är det så här, man har ju lite flex. Man har ju inte den här pressen. Oftast är man ju här kanske tidigare än man börjar i alla fall. Men man kan ju komma och gå lite som man vill, fast ändå inte, eller vad man ska säga. Jag kan ju anpassa det ibland. Mm. Och sen har vi folk i butiken så kan vi ju gå och komma lite som... bara man har gjort det man ska liksom. Ja. Som nu när vi har, vad heter det, när man hade semester, då längtar man ju till jobbet efter det. Ja. Så är det ju. Men vad heter det, för nu i början var vi ju knappt lediga, då jobbade vi ju typ jämt. Vi hade ju ingen diskmaskin när vi tog över det här stället, så vi kunde ju stå och diska till 9:30, sen skulle man vara här 4 på morgonen liksom. Så det är lite skillnad nu mot då. Och då jobbade vi själva och sen kom våran mamma in och hjälpte oss. Men vi kände att vi klarar nog det här utan. Så om ni fick nå ut till politikerna och förbättra någonting med egenföretagare i Sverige, vad skulle det vara då? I företagsklimatet. Villkoren för småföretagare. Ja. Alltså, det är arbetsgivaravgifter och sådär. Ja, för det är ju en tuff bransch. Det är ju så liksom. Och det är ju svårt. För så är det väl liksom i både restaurang och bageri. Det är ju... Alltså, det är så himla mycket jobb och det är ju personalen som är den stora kostnaden, så är det ju. Du menar att det är dyrt att anställa? Så är det ju. Och liksom om de blir sjuka och man har så mycket skyldigheter och så som småföretagare. Så det är väl det som är tråkigt. Så. Mm. Nu har vi haft ganska frisk personal här i alla fall. Ja. Sånt kommer ju också att gå. Liksom. Man jobbar ju liksom så kroppsligt också, så det är ju... Jag menar, har man ont någonstans så är det ju tufft liksom. Mm. Det är ju många som typ... När de kommer hit och frågar efter bagaren, då tittar de bakom ryggen på oss, för att det kan inte vara två tjejer. De tror att det ska komma en stor haj liksom. Så att det är väl lite fördomar i den här branschen, känns det som ibland. Hur är det? Jag menar, om ni tänker att det är en person som går på gymnasiet som är sugen på att starta eget företag, vad är era bästa tips till den här personen? Man måste ju vara beredd på att man jobbar mycket, alltså att det blir mycket jobb säkert. Så. Ja, man måste ju tycka att det är kul att liksom, jobba, så är det ju. Man har någon. Alltså, sen är det väl bara att köra, man måste ju testa. Ja. Mm. Vågar man inte så kommer man ingenstans. Vad var det som fick er att våga? Gud, jag vet inte. Men vi fick nog lite stöd för att jag hade precis fått barn. Det var kanske inte så genomtänkt när vi startade det här. Men jag hade ju då en pigg mormor och en snäll mamma. Eller ja, vi tror jag säga eftersom vi är syskon. Men vi höll ju på att vela hur vi skulle göra, för jag sökte jobb och jag ville verkligen till bageribranschen. Och då var det våran mammas dåvarande chef som sa så här, varför kör inte bara tjejerna? Så här, och så han bara, jag hittat ett bageri här som heter Salu, det är ju det i Knivsta, bara, ska de inte testa? Så hjälpte han oss att räkna lite. Han som pushade sådär. Ja, jag tror det. Annars... Och sen så mina klasskompisar driver ju ett bageri i Alunda. Mm. Så då ringde jag till dem och så bara, hallå, kan vi få komma och hänga hos er i 2 veckor? Och så hjälper vi er att baka och så får vi testa hur det här är. Så vi vet om liksom vad det innebär. Klart. Så då åkte vi dit och så var vi där i 2 veckor. Mm. Och sen så tog vi över det här. Ja. Typ så blev det. Ja. Har du någonsin funderat så här, nu skiter jag i det här. Ja. Nu går jag och tar den här ställningen. Jo, men sådana stunder finns det. Och sen är det väl just det att
det lätt blir brist på sömn just för att man börjar så tidigt. Och då är det väl själva tröttheten som gör en, alltså att man får sådana tankar. Mm. Det är ju kanske lättare om man kan börja klockan 10 på dagen, inte klockan 4 liksom. Mm. Men sen är det ju kul också, och just det här med alla högtider, för det är det, i den här branschen det går ju så himla upp och ner. När det är Lucia så är det ju liksom lussekatter, och till jul är det mycket sånt. Semlorna. Semlorna är ju, då det är bara att köra liksom. Mm. Som jag vet, det var ju något år, Ica ringde bara, vi har ju fått inte tag i några semlor, ni får 1000 till oss. Då bara, mm. Så bara, ja men vi klarar det här. Så det var ju bara att köra liksom. Ja. Så att det, och vi har ju fått mycket. Ibland så tycker man ju att man är för snäll kanske. Ja. Och man får jobba häcken av sig. Så ja, just. Vad är den sjukaste beställningen ni har fått? Ja, jag vet inte vad jag kan säga. Jo, säg. Nej. Det är ju något kön. Ja. Ja. Vi skulle göra en kvinnans könsorgan. Och så ja. Tänkte jag så här, ja, men det är väl inte så svårt. Jag vill bara göra lite hår. Så bara, nej, men den ska vara rakad och persad. Ja, så det har vi gjort. Ja. Och mannen har vi väl också gjort. Ja. Och lite bröst. Jag tycker det är jättekul att göra de här figurtårtorna när det är så här utmaning. Skojar ni mycket om det här med att bara, oh yes, nu tjänar vi deg? Ja, jo, men det har vi. Vad blir då skatten? Ja, vad blir skatten? Är inte vet jag. Månadens svinn. Nej, ja, precis. Exakt. Det är ju så att alla företagare vi träffar så byter vi en sak med. Det ska vara ett ömsesidigt byte. Vi började med en tonicflaska. Och nu har vi faktiskt en bil. En bil? Ja, alltså, vi började alltså med en tonicflaska och har lyckats byta det här till en bil. Men... Så vi kan erbjuda en, vi har en bil i botten, det är en Skoda. Står där ute. Ja, den är grön. Den är körbar, den är, ja, vi kör den hit. Så att vi har... Så nu vill vi ha något riktigt jävla bra här. Vi bara, ja, men vad ska vi byta? Ja, så bara, jag har en smörgåstårta, men jag vet inte om det funkar mot en bil kanske. Ja, jag kommer säga nej på den. Ja, det får Nej, men alltså, det är klart att vi borde ju nästan ha förberett er för det här, för nu har vi kommit så långt i bitet. Men är ni i behov av en bil? Alltså på riktigt så här, skulle det vara bra att ha en extra bil? Företagsbil? Ja. Ja. Ja, vi kör. Du kan ju måla den rosa. Ja, det hade jag gjort lätt. Ja. Ska vi gå och titta på bilen i alla fall? Ja, ska vi göra det? Vill ni gå och titta på den? Ja, det är bra. Skådan, som man säger. Ja. Den här. Ja, den här skönheten. Byter du mot en juicepress? Okej, okay. Ja, den var ju lite söt, men det är lite rost på den. Ja, men rosten här, det är inga problem. Det målar man bara över med lite rosa färg, så det är bra. Exakt. Så, vad säger ni? Ja, vi får väl fundera lite. Det kan ju vara någonting som ni har hemma privat också, som står där. Men ni kanske har någonting som, så här, bara, om vi har en skärp. Någon gammal gubbe som ni vill sälja sånt här. Ja, men de kanske vi skulle behöva byta ut, eller? Ja, just det. Jag har varit gift ganska länge. Ja, visst. Kasta in Simon och Petter. Jävlar, då blir det dyrt. Ja. Alla företagare som vi träffar, de har ju med oss, hör med sig en produkt som vi ska demolera i super slow motion. Vad har ni funderat på? Eller har ni någon idé? Vi tänkte ju kanske en tårta då, om det skulle vara någonting. En tårta. Det låter sjukt. Det låter mycket bra. Ja. Vad tänker du på för tårta? Ja, vad inte för att det spelar så stor roll. Nej, men ska vi ta den där lilla prinsesstårtan då? Skulle den funka eller? Ja, det blir ju kanon. Ja, jag känner ju genast en idé. Jag vet inte om du kommer uppskatta det här. Men det är ju att jag ska smasha den här i ditt ansikte. Inte tvärtom. Ja. Du köper det? Vi köper det. Ja. Mm. Vad bra. Vad lätt övertalad du var. Kissa dig i ansiktet. Gärna. I super slow motion. Ja, men då packar jag den här. Ja, gör det. Jättebra. Ja, det är jättebra. För du tänker att vi ska kasta den här i mitt ansikte. Svar ja. Okej. Okay. Jag tror det blir bra. Mm. Och varför inte ditt ansikte? Det är ju det här med kameran, det är mycket teknik att hålla reda på grejer. Så ska man pricka också. Du är inte så pricksäker, så jag tänker att Det stämmer ju i och för sig. Du tänker på? Ah, där är den! Vi åker och demolerar där på en gång. Ja, det gör vi. Tack snälla för att vi fick komma hit. Kul att ni kom! Väldigt mycket kul att se och kul att ni håller er vid liv. Då så, kära damer och herrar, här har vi tårtan från Knivsta bageri. Vi är utanför Simons nybyggda bryggeri och jag ska få den här i facet. Nu kör vi! Häng på! Simpa! Ja! Nu är det dags! Nu är det dags! Ja, just det. Jag tänker att
Du ska stå där ute. Här ute? Ja, jag har inte med stativet, så jag tänkte att jag kunde köra den här istället. Det är bra. Så om du typ står, typ här, så här. Något sånt här. Okay. Sen så bara, ja, jag ställer kameran där. Ska jag vara riktad ditåt? Ja, men jag tror det. Eller profilbild, eller, tror jag, eller snett kanske. Var ställer du upp kameran då? Där. Jaha, nej, jag vill ha rakt fram, tänker jag. Ja, men jag tänker att man vill se ditt ansiktsuttryck. Ja, men kameran rakt fram. Snett då. 45 grader. Snett. Det är den svenska kompromissen. Ja, lagom är bäst. Ja, ska vi provsmarta den här? Smarta. Oh. Provsmaka den här idag. Ja, det tycker jag nästan att vi borde göra. Titta! Fan, vad gott det var. Har du gömt den, eller? Åh, nej! Tårten är slut! Förlåt att jag underskattar din intelligens. Då så, ska vi se. Vad tror ni om det här då? Som vana hängande musiker, vet du. Ja. Menar du att de... Ja, helt jävla dumma i huvudet, ja. Är du musiker? Mm. Nej, vi får ta den här också. Det är lite improviserat stativ då. Sådär, nu jävlar. Där, ja. Det där blir bra. Är du redo, Jake? Ja. Tre. 2, 1. Det här med handdukar, det var liksom inte, det tänkte jag inte riktigt på. Nej. Herregud. Ja, höjde. Kan man liksom passa på. Nej, men vi behöver skicka ett minneskort. I kid you not. Vart har vi minneskorten? Ja, det plugg in för fan. Det finns lite kvar här. Bland det bästa jag har gjort. Det här blev bra. Ja, det blev riktigt bra. Jag tycker du var modig ändå. Du stod kvar och du liksom... you manned up, så att säga. Mm. Det är inte alltid man får se det. Du är förvånad. Ja. Nej, jag tycker det var bra. Det var kul. Frågan är hur du ska hitta innan staten och kasta i ditt ansikte. Precis. En sten. Ja, Knivsta konditori. Exakt. Brudan med de bästa brönan, som man säger. Precis. Knivstas stoltheter. Du, den här idén med att demolera en tårta i ditt ansikte, fan, en av dina bästa idéer. Tack så mycket. Jag tycker faktiskt att vi ska träffa fler företagare som har någonting som vi kan demolera i ditt ansikte, eller ditt. Ja, det borde vi göra faktiskt. Mm. Det får man gärna komma med förslag på. Saker absolut. Man kan demolera i ansiktet på, framförallt Erik då. Exakt så. Nästa gång. Nästa gång, Nibble Grisgård. Nibble Grisgård. Gårdsgris. Gårdsgris, ska bli skitkul att komma dit. Jajamän. Eller svinkul. Det kommer bli grymt. Det tog ett tag att komma på den. Vi hörs, hej.